Och har du tur nu så kan det bli en kryssning, förstår du? Oh. Ja, så det gäller att välja rätt. Får jag be om ett svar, tror du? Ja, varsågod. Då tar jag lucka nummer 5, tack. Nummer 5? Mm. Då öppnar jag lucka nummer 5. Nej, tyvärr. Så blir det ingen kryssning. Det blir badsalt. Nej, inte badsalt. Men jag hoppas du är nöjd ändå. Nej, det är du inte. Jag förstår att du är besviken, men så är spelets regler. Tyvärr ja, så får vi... Spelets regler, säger du, men ja. Som programledare så hör det nästan till din skyldighet att dubbelkolla med mig. Ja, jag anser nog att jag gjorde det. Du vill ha? Om du väntar lite här nu så får kanske jag kan få förklara hur jag menar. Jag kan inte göra någonting åt det. Spelets regler är alltså, sådana. Jag skulle säga så här. Jag har åkt den ifrån Lidköping och hit. Ja, ja, det är en bit åka. För badsalt och en handduk. Ja, men så är ju hur reglerna. Kul är det? Ja, ja, det är inte så kul. Jag tycker alltså att du borde ha frågat mig om ja, det. Ja, är du säker på att det är nog... nummer 5 du vill ha? Men det frågar du aldrig. Bara skynda dig och ryckte upp den. Jag... jag fick ju inte tänka. Orkestern spelar och jo, men publiken det är klart, det ingår ju, det... surrar och pratar. Ja, det är ju liksom tävlingsmomentet som sådant. Det är ju så här tyvärr. Ja, ni vill stressa mig. Förlåt det var mig? Det var det gick ut på. Nej, inte att stressa, att nej. Att ni skulle stressa mig så jag skulle nej, ta fel. Nej, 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 inte allt, nej. Oh, nej. Ja. Nu måste jag gå över till Max faktiskt. Och Max, du har ju tillsammans med din skolklass fått ihop pengar till en skolresa. Ja, men hallå, hur mycket blev det? 11 500 kronor. Alltså, hörde, jag, du menar att det är färdigt med det här? Ja, det, tyvärr så är det det. Nu måste jag prata lite med Max här.